Oh wow, I love that view. Objective. Securing Alpha. Enemy took Charlie. A locked down. Securing B. Rank. Yeah. How the fuck now I'm gonna nuke there? Losing B. We can buy any best group or the Vicken. Relentless 20 hit strike. Va? Eller inte på B, det är inte på B tror jag såklart. Jag menar på B. Ja, det är relentless. Och så gravity spike han mig, alltså. Fick han orgasm, vad fan? Han bara, jag borde nu göra gravity spikes nu, jag kan få en till. Det är bra, visst Frank. Losing Alpha. Friendly UAV inbound. We'll stay archived. Enemy took A. Fucking camper. Some sniper. Bravo. Hostile care package overhead. Alpha secure. We lost Bravo. Jävlar, alla är den byggnaden, ja. Jo, jag såg det, ja. Du får titta på mig. World state restored. Reaper. Alpha. Tango down. Det är typ den som kan hålla det jävla huset, det är den som vinner typ. Ja, fan fattigt. Ah fan, vad är det? Jag har en recoil. Såja. Oh, var fan kom du ifrån? Han bara surprise bitch. Vad fan? Ah, vad fan. Enemy down. Be advised. Gud, alltså alla rushar fucking alltså, vad fan, den jävla shotgun alltså. Vad som är shotgun, fuck detta, det är jävlar. Wow. Jag såg han ju, varför tog jag inte honom? Hur fan kan de ha så många kills, Frank? Jag? Jag vet. Men Frank är beast. Tydligen. Det är väl hyfsad konsol. Vilket jag inte förväntar mig. Säg inte att du är faktiskt hyfsad. Du är ju Reaper neutralized. Emil, kom igen. Bring back the old COD memories now. Var det inte du som var typ grym på Black Ops 3 eller något? Eller Black Ops 2 på Xbox 360? Security. Nej, hallå, fucking prestige! Fan! Vänta va? Ja, idag. Jag vet inte vad ditt vapen heter. Cohen. Cohen. Ja, testa VMP. Eller den här hålen. Kida. VMP. Kida eller VMP. Losing B. Reaper neutralized. UAV.
Reaper neutralized. I'll take it. And that's how we do it. Get ready for the next round. Oh, combine. Psh, den är bra faktiskt. Vad fan är Jakob? Ja, de skulle typ fixa något med uploaden på YouTube. 6% FIFA. Bara? Det kom inte så långt på. Ditt internet måste vara avsöjd. Nej, det menar du inte. Alltså, mitt FIFA tog 2 timmar. 2 timmar? Ja, jag har inte bäst internet nu heller. Vet du hur mycket min tog jag flaggade här? Du bor fucking lägenhet av gud, alltså hur köpte du den? Pappe, du... Jag har ett minifil. Eller hur? Vi vill samarbeta med Vita huset. Friendly UAV inbound. All locations secured. Maintain current posture. Frank, det är samarbete med Vita huset. Det är ju... TACOM, request hater icon. Request toxic Starlace. Losing A. Frank, visst det är samarbete med Vita huset? Men vad fan, han, ja. Han är inte här. Frank är så rolig. Visst, Frank? Frank, visst det är samarbete med Vita huset? Friendly UAV inbound. HCXD inbound. Ruin wasted. Securing Alpha. They're gone. Hater ready for tasking. Hellstorm inbound. Du la vita. Kom du ihåg där vita jag? Infantry. Friendly lightning strike inbound. All units are secure. Maintain current posture. Losing Charlie. Frank, kom du ihåg den där vita Jakob? Va? Kom du inte ihåg på tyskan, den där med vissa ork? Nej! Kan du vara snäll, var tyst Abbe, om jag säger nej så säger jag väl nej. Alltså Abbe, du får, nej, Abbe, du får faktiskt lära dig alltså vara lite social här så här. Man. Social? Jag snackar ju hela tiden. Ja men fan, men, ja, men titta. Emil har avbrutit varenda mening när man snackar med en annan. Det är inte det bästa jag har dig, eller hur? Och snacka med Abbe nu. Fast du kanske snackar med Jakob sen så avbryter han varje mening. Det är inte det bästa. Och Jakob, visst är det så. Overwatch KIA. Men Frank, det är arabiskt. Ja, men nu är vi i Sverige. Denied. We lost Alpha. Fan, det är ett skitteam. Vad gör mitt team? Confirming kill. Enemy control. Securing A. The round's nearly over. Keep up the momentum. Target down. Friendly UAV inbound. Losing Charlie. Losing Bravo. We lost Charlie.